Peder, ja. Vi har ett jättebra prenumerationserbjudande just nu. AirPods som kostar 500 kronor. Det funk, yes. 500 kronor i butik. Plus att man får 10 nummer av tidningen, inklusive ett nummer som är bilkatalogen. Och alltså, bara de här kostar 500 kronor. Du får det för 399 kronor, alltihopa. Va? Låter det bra? Ja, det låter bra. Du ser. The Funk heter de. The Funk, ja. Mm. Ja. Sitter de bra i dina öron? De låter bra. Jag brukar inte kunna ha såna här. Timmars speltid och 12 millimeters avstånd räcker det. De är bra. Vad sa du, 22 meter? 12 meter. Japp, så du kan springa iväg nu. Ha telefonen där och lyssna. Ska jag göra det? Gärna. Vad kostar de? 500 spänn i butik. Och vi får köpa dem för? 399 inklusive 10 nummer av tidningen. Det är bra ju. Det är kanon. Då får man läsa mina krönikor, 10 stycken. Ja, och 10 stycken bara det är ledare. Värt det dubbla. Ja, absolut. Vad är det som är mest läst? Är det mina krönikor? Nej, det är faktiskt mina. Det lär ju inte vara. Det är ju det. Ja, men det, om man tar bort dina egna läsningar då? Nej. Ja, de här funkar bra. De bra. Satt till och med bra i mina öron. Ja, det brukar de inte göra. Nej, ja. Jag såg att du hade såna här med sladd och grejer. Ja, det är de enda som funkar på mig annars. Du, 10 nummer av tidningen är ju värt 399 bara det. Och så får man lurarna på köpet. Man kan ju vända på det. Ja, alltså totalt är det värt 1500 spänn. Så slå på tycker jag. 1500 bagare. Mm. Det är ett kap. Det är nästan en flaska dompa det. ja, men vi tar med. Bra. Jag testar Rickvedin. Hej. Hej. Precis, jag har faktiskt lyckats bygga en liten flygande bil. Ja, och det heter Jetson. Ja, det har vi bland annat som har tagits från den kända serien. Slutet på 50-talet, det började på 60-talet. Det heter Jetson. När allting var möjligt. När allting var möjligt och framtiden såg ljus ut. Alla skulle flyga med sina bilar. Precis, och det roliga detaljen i hela det är faktiskt att Jetsons utspelar sig år 2021. Vilket är i år också. Men nog om det, nu ska vi hitta ett kamp på den här. Den är så liten och nätt och snygg tycker jag. Alltså den ser så elegant ut. Den ser lite som en, det ser rätt ut som en sportbil. Fast liksom minimalistisk. Vi har hämtat väldigt mycket inspiration från Ariel Atom och Ducati. Okay. Ja. Och det är därför som vi har en rundrörsram här i mitten. Det är en enda del av det som är aluminium och resten är kolfiber. Så den här är aluminium. Armar, propeller, kåpor och sånt. Och framförallt säkerhetsstolen är byggt i kolfiber också, kevlar. Kan vi kliva in? Ja, det tar en liten stund. Man får flytta på det grejer. Men skulle jag kunna förklara lite grann hur kontrollerna funkar? Ja. Jag kan ju lära vem som helst att flyga den här på 5 minuter. Det är absolut inga problem. Det är ett fly-by-wire-system, så det är en dator som flyger. Men här har du kontroll. I vänster hand har du höjdreglaget. Just det, här reglerar vi höjden. Och så har du tre lägen här. Ett är learning mode, två är normalt läge och tre är aerobatik med läget. Då har du full kraft i alla motorerna. Sen har du tre axis joystick här. Det är framåt, bakåt, sida, sida. Och så ska du ändra läget på nosen så gör du så här. Och avtryckaren då? Med avtryckaren är framtida funktion för radiokommunikation. Okay. Just nu gör du ingenting då. Och det som är fint med fly-by-wire och det här systemet då som vi gjort ut alla som kan flyga. I vår payoff, vår slogan är alla ska bli piloter liksom. Och vi tror ju att det kommer vara så kanske 10 år. Att väldigt många använder sådana här produkter. Släpper du allting så stannar den bara i luften. Mm. Vilket är coolt. Sen har du har 8 stycken motorer. Varje motor levererar 640 kilo lyftkraft. En hästkrafter är det? Man räknar inte hästkrafter. Det viktiga här är hur mycket med hjälp av propellerns vinkel, hur mycket lyftkraft får du. Det är så man räknar på sådana här grejer va? Som du ser här, armar gjorda kolfiber. Du skulle kunna lyfta den. Ja. Om du tar fånga här. Japp. Den väger 82 kilo. Ja, vänta. Ingenting. Det är ingenting. Det är som att lyfta en mountainbike, säger folk då. Du har inga batterier ju. Inga batterier väger, som det står nu, väger 40 kilo. Ja, just det. Med batterier som väger 86. Mm. 40 kilo batterier. 46 kilo batterier. Hur mycket vatten är det? Bra fråga. Okay. Men du har 20 minuters flygtid och du tar en timme för att ladda upp och har 20 minuter igen. Och jag skulle kunna lära mig att köra den här flygen här på en kvart.
Fem minuter med mig. Fem minuter? Med inga problem. Då kör vi läge ett där. Vi är ju väldigt, väldigt... Och är rädd, ja. Nej, det kommer vara så mycket. Det kommer vara ett lyckohus. Ja. Det är... Vi som har flugit upplever precis samma sak. Man är liksom en annan. Man vill fortsätta flyga fram till. Det är fantastiskt, för du flyger ju flygplan och mat också. Precis, alltså, jag tycker ju flygning är det roligaste jag vet. Jag flyger ju Cessna och jag flyger lite andra flygplan som finns tillgängligt på flygklubbar både i Sverige och Toskana. Så, men det här är liksom nästa steg, framförallt det som är häftigt med det här är att man kan landa hemma. Jag tror också att i framtiden så kommer det finnas parkeringsplatser på taken i husen på husen som kanske ser ut som svampar eller liknande, där folk har liknande produkter. Det här är bara första steget. Mm. Men jag tror att inom ett sekel eller så bara om några år så är det här betydligt vanligare. Mm. Och du sa att om man släpper på sportläget och ger full gas så skulle man simma, men inte så snabbt. Nej, om man så här, jag har ju en dator som limiterar maximal acceleration upp och ner. Ja. Vilket betyder då det viktigaste av allt att om du flyger så sätter flygaren så drar du av all gas. Och så drar du inte i backen. Nej, utan drar av gasen fullt. Det som händer då det är att den långsamt landar. Mm. Så vi har lagt in i datorn med maxvärde för hur snabbt den får stiga och hur snabbt den får sjunka. Mm. Precis, då har vi inte haft de värdena. Det vill säga då, det hade vi haft så mycket dragkraft i motorerna. Den är ju väldigt övermotoriserad. Mm. Så att hade du dragit fullt från marken hade du troligtvis tuppat av. För att det är sånt tryck. Ja, det är klart att vi ska enklare motorer, mycket mindre. Men vi vill ha ordentligt motorer för att vi vill eventuellt också göra två sitser fram. Den här kommer kosta ungefär 1 000 000 kronor. Det kostar 750 000 kostar den. Och om det hela första årets produktion är så... 750 000 kronor. 750 000 kronor, eller 92 000 dollar. Hela första årets produktion är slut så. Vi gick ut med en pressrelease igår. Vi gjorde en jättefin film som vi löpte på YouTube. Den här filmen har nästan 1 000 000 visningar på ett dygn. Jag har under natten till idag har jag fått 125 stycken förfrågningar om att få köpa sig och sen köpa sig och se på köra. Bland annat från väldigt, väldigt kända människor som du och jag vet inte vilka de är. Mm. Men du, var får man flyga med? För man får inte flyga in i stan. Nej, man kan säga så här. Det är riktigt gråzon just nu, framförallt i Sverige. I USA är det klarligt och där kan du flyga utan certifikat, men långt från flygplatser och långt från tättbebyggt område. I Sverige finns det ingen lagstiftning riktigt än. Framförallt är det ingen som kan svara på vad är det här för slags farkost. Mm. Det är inget flygplan, det är ingen helikopter. Vad är det för någonting? Det är ingen som vet det. Så det är en gråzon. Min gut feeling säger mig att det är så länge, och du kan flyga en sån här i Sverige, så länge du inte flyger runt Bromma eller runt en flygplats eller inte flyger över huvudet på folk på Stureplan och sådär. Håll dig undan, flyg i fjällen, flyg på dina egna ägor, ta det lugnt, så tror jag att så är det okej. Om 2-3 år finns det lagstiftning på plats, och jag tror det kommer lagstiftningen kommer att se ut att du kommer inte behöva något cert så länge du är långt från befolkning och flyger på egen risk. Ja, den är helt... Ja, den är läcker. Mm. Fantastiskt. Hur många skulle bygga nästa år, tror du? Hoppas du? Jag tror att nästa år flyger vi 12 och så året efter så flyger vi kommer att bygga en gång. Då flyger du iväg, tror jag också. Precis. Ja. Okej, det är kanon. Grattis, det är en fantastisk sak. Och innan vi slänger av kameran. Ja, april, kan du komma och läsa på oss då för flyga? Absolut! Ja, bra! Bara tack på! Jag tror vi kommer hyra en golfklubb någonstans i Stockholm. Stockholm? Ja. Right? Ses vi då!